Okej, hej, vem är du? Jag heter Tove Scheidsvall och jag jobbar som dansare och koreograf med kollektivet Nomodako tillsammans med Anna Enberg. Jag är dansare. Jag jobbar också med Nomodako. Vi är båda frilansare också som dansare och koreografer. Och var sitter vi nu någonstans? Nu är vi i Gårdsjö. Och det här fina huset har just blivit ombyggt, renoverat. Mm. Vi ska sova här i natt. Det känns väldigt spännande. Och varför är ni i Gullspångs kommun? Vi ska spela dansföreställningar i Gullspång vecka 42 tillsammans med turnéscenen 24 kvadrat. Sen så är vi också intresserade av att återvända till Gullspång kommun för att jobba med ett projekt i framtiden. Så nu är vi här och gör research. Och vad, när man säger dans, så hur skulle ni beskriva det? Nej, men hur kan det, alltså, hur jobbar ni när ni jobbar med dans, alltså, när man säger att ni är? Det är en väldigt bra fråga, och det är det vi håller på att jobba med hela tiden och försöka definiera vad som är dans. Och det är därför det inte försöka definiera vad som är dans, men att hitta någonting nytt som passar just nu för oss. Därför har det varit väldigt roligt att träffa olika människor här i Gullspångs kommun också. Bland annat en kille som håller på med hiphop, Mohammed. Och se om han har några schyssta moves att lära oss kanske. Kul. Tack så jättemycket. Tack.